Last night I lay a-sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem beside a temple there. I heard the children singing, and never as they sang, I thought the voice of angels from heaven in answer rung. I thought the voice of angels from heaven in answer rung. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gaze. And then methought my dream was changed, the streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sky grew dark with mystery, the moon was cold and chill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill. As the shadow of a cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, and then again the scene was changed to earth the scene to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets, the gates were open wide, and all the world might enter. Oh,
Hosianna. Rädda oss, du mäktige. Kom till vår räddning, fräls oss och befria oss, du som kan. Hebreiskans Hosianna är ett ord så rikt på nyanser och så mångbottnat att det inte bara är ogörligt att hitta ett svenskt ord som fångar in dess innebörd. Det är svårt att översätta det ens med en hel mening. På ytan är det ett rop efter hjälp och bistånd. Men det finns också en visshet om att den jag tilltalar har viljan och förmågan att hjälpa mig. Det finns ett erkännande av den tilltalades makt och av min egen oförmåga. Det finns en bekännelse av en tro på och längtan efter han som tilltalas. Hosianna, rädda oss du mäktige. Kom till vår räddning. Fräls oss och befria oss du som kan. När Jesus red in i Jerusalem, den stad som för så många av hans folk och hans samtida var tecknet på Guds makt och Guds närvaro på jorden, så ropade människorna: Hosianna, Davids son, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Men Gud som har skapat världen och allt den rymmer, han som är Herre över himmel och jord, bor inte i tempel som är gjorda av människohand. Så säger Paulus i sitt tal i Aten, en annan stad som för många har fått betyda Guds närvaro. Och när profeten Elia i första kungaboken ska möta Gud, så står det följande: en stark storm som klöv berg och krossade klippor gick före Herren. Men Herren var inte i stormen. Efter stormen kom ett jordskalv, men Herren var inte i jordskalvet. Efter jordskalvet kom eld, men Herren var inte i elden. Efter elden kom ett stilla sus, och där finner Gud Elia. Genom livets alla skiftningar är vi på väg till en stad, en annan verklighet, bortom tid och rum. En stad i ljus som kan tyckas märklig och mäktig, och som är det. Men en stad som helt styrs av Gud, hans makt och hans nåd, hans kärlek och rättfärdighet. En Gud som förmår att göra vatten till vin, död till liv, mörker till ljus. Och mest av allt, en Gud som förmår att göra oss helade och heliga. Hosianna, rädda oss du som kan. Rädda oss du mäktige, kom till vår räddning, fräls oss och befria oss. Hosianna. Herre välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.